Right. fan vad kul alltså, jag måste säga det. Det känns helt skönt alltså. Nej men det är faktiskt sant, jag menar det. Det är alltså ni så jävla pepp på en torsdag liksom. Okej, men jag har i alla fall skrivit, jag håller på att skriva ett nytt album. Och den här... För mig har det handlat mycket om att hänga av med offerkoftan. För som jag sa tidigare så har jag alltid träffat så dåliga killar bla bla bla. Men det är inte hela sanningen ju. Jag har inte heller varit liksom, jag har inte heller alltid varit en ängel. Alltså jag, nej men det är sant. Så det är ett nytt tema för mig som jag liksom, jag börjar acceptera. Eller jag börjar liksom rota runt i det som jag skäms för lite grann. Och dum, den här låt som vi precis, som vi precis fick höra. Vet du, den handlar om när det var jag som var ja, sämst. Jag var fan sämst alltså. Och den här nästa låt handlar också om när jag var sämst. Ja, men jag är bäst på att vara sämst. men det är fint. Det är kanske lite sorgligt så också, men den här låten fick också en ny, för ibland känner jag mig som en clown eller som en, ni vet, man bara, vad gör man egentligen? Man bara skriver om samma sak om och om igen. Och det är oftast bara, jag är ledsen, han är ledsen, bla bla bla. Och den här låten är egentligen också en sån låt. Men precis innan vi skulle släppa den så var det en kvinna som hörde av sig till oss och... ville spela den här låten på hennes sons begravning. Oh, wow. Det var så jävla heartbreaking och vi skickade låten till dem. Och den har fått en helt ny betydelse för mig. Försök inte börja gråta nu. Nej men, jag ska alltid förstöra allt. Men det är faktiskt sant. Så det är otroligt fint att känna ibland att man faktiskt kanske gör lite nytta. Även om man känner sig som en clown för det mesta. Det var det jag skulle säga.